Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike testa. Jag har köpt en sån här påse. Och det är en Triol Choco vinterchoklad. Det är från Japan. Det ska bli mycket intressant att testa den här. Jag tror det är små kola eller någon sån här klubbor, vad heter det? Ja, i papper. Kola är det nog heter. Vi får se. Klipp upp den här. Vad det kan vara för någonting. Nej, men vad söta. Här är gula. Kan hålla på rätt håll. Så ser det ut. Gul. Så är det. Röd. Lila. Silver. Oj, blå. Ser jag faktiskt en röd också. Det är nog de färgerna som fanns här. Japp. Det var lättare sagt än gjort att öppna den här. Nu kommer den. Nu ska vi se. Det var en vit choklad. Jag vet inte om man kan... En liten snöflinga på den. Mm. Så. En kaka som är i den. Mm. Testa en röd och se om det är likadant eller om. Jo, de är nog likadana allihopa. Det är också en liten snöflinga på denna. Samma. Mm. Rätt smågoda faktiskt. De kunde ha lite mer smak. Oj, denna hade en annan färg. Samma. Ja. Mer krispy. Som kex. Ja. Smakar jordgubb. Och god smak. Mm. Den röda gillar jag. Det var god smak i den. Då får vi ge på oss med den här med ju. Hur kan denna se ut? Och den var brun den här. Med nytt märke. Crispy. Jag vet inte vad den smakar. Ja, var god. Den silvriga. Och den är ännu mörkare. Och den har en chokladkonsistens. Och choklad. Len söt choklad. Mm. Det är en hel sån här påse. Jag köpte den på pogmarket.se. Den gick på 27 kronor. Vad är 27 stycken olika, eller 27 stycken sån här i den. På 1 krona styck. Men vad är då den sista färg? Ah, den var som den första, den var vit. Men den hade krisp. Mm. Rätt goda med. Mm, de här
får jag faktiskt ge 10 av 10, för de här var faktiskt goda. De kan jag väl rekommendera. Och de röda var ju min favorit. De här. Riktigt goda var de. Ha det riktigt gott, så ses vi i nästa video. Tjingeling!